V86 Solvalla och Bergsåker onsdag 8 september 2021. Niklas Lindstedt heter jag och det här görs i samarbete med travstugan.se och Direkten Ryd Linköping. På atg.se/direktenryd hittar ni mig och mina duktiga kollegor som är spel till alla de stora streckspelen såsom V86. Snabb recap från förra veckan. Jag tyckte själv att jag var ganska så nära på onsdagen där när det var superjackpotten där man hade samlat pengar under många omgångar. Men till slut så blev det som så att det blev en strykning i avdelning 7 och eller i avdelning 6, det här treåringsloppet för ston, och då fick jag inte in rätt reserv, så det var lite tråkigt. Men det vart väl ändå 5000 inspelat, så jag är sugen på nya chanser den här veckan. Vi börjar med ett fyraåringslopp, avdelning 1, 1640 meter auto, och det här är då för hästar som har tjänat max 100 000. Det finns väl, eller jag ska säga att jag tycker att det här loppet är lite halvskiktat. Det är fem hästar som sticker ut och jag skulle kunna tänka mig att ranka dem också. Först så rankar jag 10 Wecko, tror jag man säger, på att den har varit eller är obesegrad efter tre starter, tror jag det är. Precis, tre starter och har gjort allting rätt än så länge, och det känns som att även om man motståndet hårdnar allt eftersom, så tycker jag att hon är given. Dock är det ju bakspår och då rankar jag 4 Francesco Star, 2 3 eller 7 Caprini P. Bocco som nummer 3, därefter 6 Nitro Vrichout och 11 Gittans Angel. Jag tycker ändå att man ska plocka med alla de här fem hästarna eftersom det är väldigt orutinerade. De har inte gjort speciellt många starter och jag får ändå säga att jag tycker det känns lite grann som en helgardering här med 5 utav 11 startande. Så 5 streck i avdelning 1 tycker jag allt man kan kosta på sig. Avdelning 2, då är jag på Solvalla, lång distans, 2640 meter auto, och det här är då för hästar som har tjänat mellan 500 och 2,1 miljoner. Tyvärr bara 7 startande och jag tycker väl att det är ganska så svagt fält faktiskt. Inte något illa om hästarna som startar, men det är väl ingen jättehög klass på det här loppet. Och jag är lite sugen här att singelsträcka favoriten 5 Pinto Bob. Jag tycker att det är han som har absolut bäst form av alla och har mött gulddivisionare på slutet, varit inte alls långt efter i mål flera gånger, och det ska inte vara några problem med den långa distansen heller här. Han är lite gynnad utav det, och jag tror att det är en del utav, även om flera utav motståndarna också gillar lång distans, så tycker jag att han står för form och klass, och det ser man även om man tittar på vad han har mött, men till exempel så ser man det även i poängsystemet, är att han har i princip mera poäng än övriga hästar tillsammans, som jag överdriver lite grann. Och sammantaget så tycker jag att Pinto Bob ska lösa det här. Om man inte går på spik så tycker jag att det nästan är som så att man får ta alla hästar. Men de som jag håller lite tveksamma här, det är 3 Linus Boy och faktiskt tredje hand eller fjärde handaren just nu, 4 Empire Garbo. Jag tror inte att han räcker i det här loppet, så ska man betalar för en 4-5 hästar, så tycker jag att man i första hand faktiskt kan plocka bort Linus Boy och 4 Empire Garbo, som den sistnämnda tycker jag har lite halv dålig moral sista biten, så att svårt att se den vinna det här över den långa distansen. Men som sagt, klar första häst och tänkbar spik i 5 Pinto Bob. Avdelning 3, då har vi Norrlands elitserie, ett storlopp, 2140 meter auto, och det här är då för ston som har tjänat mellan 400 och 1,3 miljoner. Lite halvknepigt lopp här faktiskt. Jag har ju favorit har vi 3 Twinkle Face, och jag tycker att det är helt rätt favorit, även om det kanske är som så att det är 500 meter för långt för att hon ska vara helt nöjd, men det visste man ju när man anmälde hit. Det här är ju egentligen ganska renodlad sprinter som gillar att rusa på i ledningen, och det är ju dock som så att jag tycker inte att det är jättetuffa motståndare här, och lite svårt att se vem som ska sätta upp tempot utvändigt, så det är möjligt att man, Thomas Pettersson, får fuska bort en bit här och
att Twinkleface rinner undan. Men det är ju långt upplopp på Bergsåker och samtidigt så ska man nu gå med skor runt om. Det tycker jag är ett minus på den här hästen, och då har jag valt att plocka med 4 Firewire, 5 Clockwork, 6 Lisa SE och 7 Iceland Falls bakom, även om jag tycker att 6 Lisa SE är översträckad här till 25%, så väljer jag även att plocka med henne ändå. Jag tycker att man kommer väldigt långt på de här 5 hästarna. Jag har svårt att se någon av de övriga faktiskt blanda sig i det här, så det blir lite som en helgardering här också, billig sådan på enbart 5 hästar. Men som sagt, väldigt klar första häst i 3 Twinkleface, och för den som letar ytterligare spikar skulle det kunna vara en sådan. Avdelning 4, då har vi 4 Perpetuate i favoritposition, 72%, och det är ett 4-åringslopp över 2140 meter auto. Den här hästen har ju varit lite svår att räkna på. Det har ju varit galopper emellanåt, bland annat på V75 i Rättvik när han var jätteklar favorit. Läser man dock starterna, som man kan göra genom att bara trycka på mer info till exempel, så ser man att Perpetuate har aldrig galopperat på Solvalla efter 6 försök, tror jag att det är. 1, 2, 3, 4, 5, 6, precis. 6 försök, och senast så vann han ju från utvändigt ledaren på V75 och såg ju fantastiskt fin ut då. Som jag läser det här så gäller det bara att Örjan Kihlström kommer iväg felfritt här, vilket banan verkar funka väldigt bra för honom, och då tror jag att han får överta från vem som än sitter i ledningen, även faktiskt om ett kommando med Robert Berg. Han brukar inte gilla att släppa, men jag tror att även han gör det faktiskt, för att kapacitetsmässigt så är Perpetuate överlägsen sina konkurrenter i det här loppet. Skulle det vara som så att det blir lugndöden, så visar han nu senast att han klarar det också, och jag tycker mest att det är faktiskt att tugga i sig att han har så hög vinstchans som procenten antyder här till. Jag tror att han vinner det här 7 gånger utav 10, eller till och med som så att han vinner det här 9 gånger utav 10 om han inte galopperar, så det är väl nog ganska i paritet med vinstchansen. Ska man ändå gardera så är det 1 command, 3 comes with age, 9 Melby Illusion är väl den hästen som har visat högst kapacitet bakom, och kanske också 7 Bombus Jet. Men som sagt, väldigt klar första häst och tänkbar spik i 4 Perpetuate. Avdelning 5, då har vi 2140 meter volt, och det här är då för hästar som har tjänat 50 och 550 000. På start så har man fått tjäna 200 000 och då mellan 200 och 550 på 20 meters tillägg. Jätteklar favorit här har vi i 1 Open Sky, Mats Ljuse, Oskar Berglund, tror jag mest bestämt att det är, tränar. Precis, Oskar Berglund, ja. Han har ju fixat lite tyskar nu på slutet, importerat dem, och det här är ytterligare en jättefin häst som dock har lite galopper i raden och känns ganska så sårbar här ändå. Jag är inte säker på att man tar ledningen, utan man vill nog ta en ganska så safe start, och då tror jag att 3 Bowling Orlando sitter i ledningen, och så som den har sett ut på slutet tycker jag inte att det finns något fog för att släppa till favoriten när det bara är 2 varv. Skulle det bli lite körning mellan de här 2 så finns det ändå en del spännande hästar på 20 meters tillägg, och alla får ju betecknas som skrällar här, och 5 Huddlestone, 8 Vici Volantes, 9 Krakas, 11 Balder DK har jag glömt att kryssa för, och sen har vi 12 dollar Homeline. Jag anser att man kommer ganska långt ändå på 1 och 3, men i det här loppet så blir det ju väldigt bra betalt bakom favoriterna, eftersom att de har ätit upp i princip alla streck av de tidigare spelarna, och då tycker jag att man kan plocka med den här kvintetten på 20 meters tillägg också, varav den jag vill varna mest för här är 9 Krakas. Trots lite halvjobbigt utgångsläge så tycker jag att den är väldigt fin, så vi jagar skräll i avdelning 5. Avdelning 6, då har vi Svensk Travsports unga serie, 4-åringslopp för ston, 2140 meter auto, och här har man fått tjäna max 250 000.
Här är jag lite inne på att singelsträcka 4 Bridge Made. Hon har absolut ingen rolig rad, men återkom efter lite paus senast. En 3 veckor och Timo Nurmos har väl vässat i ordning henne. Då gick hon ut på Lindesberg från bricka 10, vilket man är allmänt känt är jättesvårt. Hon rundade allting förutom Hanna Montana som satt i spets då. Jag tycker att det var ett jättefint intryck och det var inga tveksamheter gällande travet som det har varit de senaste 3 av 4 starterna som hon har gjort innan då. Så att jag tycker ändå att det var ett väldigt fint formintryck senast till 35%, så är det jätteintressant. Och till den här starten så är det anmält första barfota runt om också. Jag tror att Timo vet vad han gör här. Det är ju Ridley Express som är pappa också. Och jag hoppas och tror att man har fått ordning lite grann på den här damen som har en väldigt hög kapacitet. Och står de bara på bena och får lite effekt på barfotabalansen, så tror jag att Jorma löser det här utan större problem faktiskt. Jättekul singelsträck till enbart 35%. Det är ju ändå ett par andra som är ganska hårt sträckade här. Om man garderar, då är det de som är mest sträckade i övrigt. 1 Dreams Happen, 3 Genta Oja och 10 Shanti Favorite Picture. Ska jag varna för någon häst här så är det 6 Alexis Elise som är nedstruken till spår 5 nu, och 9 Modern Times tycker jag också kan vara spännande. Om man ändå väljer att ta en del här och jobba in skräll, så är det då framförallt 6 och 9 som jag tycker är mest intressanta. Avdelning 7, då har vi 2640 meter spårtrappa, vilket innebär att hästarna har fått startspår efter startprissumma. Och det är då för hästar som har tjänat mellan 550 och 900 000. Klar favorit här har vi 2 Berastil. Jag tycker att det är rätt favorit, men samtidigt så känns det kanske lite grann som att procenten är i överkant. Och jag tycker det är en kvartett som höjer sig över mängden här, och då kostar jag på mig 4 streck helt enkelt. Jag har redan avverkat 3 spikar och har då råd och gardera på lite grann här. Och utöver då Berastil så är det 3 Harper Seabrook som jag tycker har agerat klart förbättrat på slutet. 8 Wine Vision som alltid får jobbiga utgångslägen, men kapaciteten är jättehög. Och 9 Sultan som har 3 raka segrar från blandade utgångslägen och känns väldigt allround. Så att 2, 3, 8, 9 tycker jag är väldigt att man kommer väldigt långt på i avdelning 7. Och ska man ha ytterligare någon häst, en jätteskräll, så skulle det kunna vara 10 Imagine Boko eller 12 Kalashnikov. Kalashnikov har ju sett jättefin ut på slutet, men att bara runda de här tycker jag är känns som en lite halvjobbig uppgift faktiskt. Så att den blir bara 5:e rankad för mig om man tar NS till. Då är det Kalashnikov som ska in på systemet här näst. Avdelning 8, då har vi 2140 meter auto. Och det här är då för hästar som har tjänat mellan 50 och 500 000. Och det här är då också en spårtrappa. Så det är samma sak som tidigare, att som föregående avdelning, att efter hur mycket pengar man har tjänat så får man då sämre eller bättre utgångslägen. Det här loppet tycker jag är omgångens öppnaste faktiskt. Det känns som att det skulle kunna hända en hel del här. Av förklarliga skäl då, så är de hästarna som har mest pengar på kontot längst bak. Och till exempel 12 Balboa Lux har ju sett jättefin ut. Men de flesta vet ju att det inte bara att runda 11 ekipage på Solvalla över just medeldistans. Så att jag tycker ändå att det är en favorit i fara och jobbar in skräll. 3 Vice Versa Diamant tycker jag är jättetidig. Har ju inte rosat marknaden här i Sverige. Det har mest blivit galopper. Men skulle det lösa sig lite grann här och man håller sig rätt gångart, så tror jag faktiskt att den skulle kunna vinna det här även utvändigt ledaren. Ska jag nämna någon till för de som inte har jättemånga streck kvar, så är det 11 Fighter Lady som jag brukar prata om. Senast blev det startgunga bakom bilen och vi fick inte se hur bra hon är i det loppet, men 3% tycker jag är alldeles för lite, och sen så väljer man att gardera vidare allt efter som.
Så det var allt för mig, och så hörs vi igen inför V75 på lördag. Och det är ju en dubbla V75 den här helgen. Det är norska derbyt och kriteriet bland annat. Så då hörs vi också. Stort lycka till med spelet och tack för att ni tittar. Ha det bra. Hej hej.